gör diadem som är 100% hållbara, då både diademstommen är från gamla förbrukade diadem och sen har vi fått massa jeans från familj, vänner, kompisar. Vårt mål är att ta fram en tvättpåse som filtrerar bort mikroplasterna i tvätten. Vi har också tagit fram ett eget sköljmedel och en försöpsspray utan farliga kemikalier. Vi säljer innebandy, fotboll och golfprodukter på andrahandsmarknaden. Vi insåg att det är många som har produkter som man inte använder som ligger i förrådet och skräpar. Och då valde vi att ta vara på dem genom att vi köper in dem och sedan lägger upp dem på hemsidan och säljer vidare dem. Ja, vi har då gjort ostronskal som vår grundprodukt och då tillverkat ljus. Vi har alla en väldigt nära koppling till havet i våra liv. Och sen ville vi göra något som var hållbart och göra skillnad. Så därför valde vi att göra ljus i ostronskal för att inspirera och påverka till att de små sakerna gör skillnad. Det viktigaste med att driva ett UF-företag är att kommunicera med varandra och samarbeta så att ni slipper onödiga missförstånd. Självklart så ska du också ha kul. Det roligaste skulle jag säga är att testa på hur det är att driva företag på riktigt. Det är alltid drömt om att starta företag och det är jättebra bra sätt att lära sig liksom. Till Reflame US!